Sorgeliga saker hända än i våra dagar min sann. Sorgeligast är dock denna, den om fruken Madigan. Vacker var hon som en ängel, ögon blå och kinder röd. Smärt om livet som en stängel, men hon fick en grymmer död. När hon dansade på lina, likt en liten lärka glad, hördes bifallsropen vina ifrån fyllda bänkars rad. Så kom greve löjtnant Sparre, vacker var han utav börd. Ögon lyste, hjärtat darra, och hans kärleksbön blev hörd. Greve Sparre han var gifter, barn och maka hade han. Och från dessa då han rymde med Elvira Madigan. Så till Danmark styrdes färden, men det tog ett sorgligt slut. Ty långt ut i vida världen längtade att slå sig ut. Det tog slut på deras pengar, ingenting att leva av. För att undgå ödet stränga taga de sin ro i grav. Så pistolen greven lade i sin hand och sikte tog. Skottet träffa Elviras hjärta, knappt hon andas förrn hon dog. Ack, hör ni nu i ungdomsglada, som så sällan ser för, att ni ej i blod får bada och en gång.